Fast att det går inte så fort. Men även där det ser snällt ut, det är ju en skak. Risken är att man stöter på någon. Jo, vi har hört att det har hänt någon gång. Kan man välja bana? Men det är några som inte cyklar riktigt som du, när vi inte har lika bråttom. Men man kan välja vägar. Men du, man kan inte köra om någon. Det är svårt. Det är svårt att komma förbi och om ingen skiftar på sig. För det är ett spår. Nej, nu delar det på sig.